Så, är du välkommen till lektion nummer 6. Och på den här lektionen så ska vi lära oss en vals. Och vi börjar med tredje stämbanden, den som jag kallar för säkerhetsstämbanden. Och i den här låten så måste du ut med handen dit. Du ska spela tonen A, inget finger trycker ner, och tonen B, pekfingret trycker ner mitt på tejpen på A-strängen. A och B, tonerna A och B. Och stråken ska göra ner, ner, upp. Ner, ner, upp. Så då blir säkerhetsstämbanden så här. 1, 2, 3. Slut och sen börjar den om. Och då måste du flytta stråken så du kan börja om med ner, ner, upp. På A. Och så på B. Pekfingret trycker ner. Och så A igen. Mästare på tredje stämman, säkerhetsstämman. Och säkerhetsstämmorna är viktiga i de här låtarna som jag kommer att lära ut. För att om du kan dem väldigt bra, då kan du alltid gå tillbaks till dem. Om du försöker att spela första stämman och det går åt skogen, så byter du bara till säkerhetsstämman. Så säkerhetsstämmorna, de ska du inte glömma. Men nu ska vi ta första stämman. Och den börjar med ljusa D. Och hela första stämman ligger på A-strängen. Och alla fyra fingrar är inblandade. Den börjar med ringfingret. Mitt på tejpen, tonen D. Och så ner, ner, upp. Och så byter det till sis. Så det blir så här. D, D, sis. Och så B och A. B, B, A. Och så lillfingret. E. Och D. Och så långfingret nästan på tejpen. Sis. Och B. Och så D och sis igen. B och A. Och så slutet A. Och sis. Långfingret nästan på tejpen. Och så D. Ringfingret
och din fingerstöd. Ta det en gång till. D och sis. B och A. E och D. Sis och B. D och sis. B och A. A och sis. Och så D. Alla toner på samma sträng. D och sis. B och A. E och D. Sis och B. A och sis. Och så ett D. Nu tar jag den igen. Väldigt sakta men utan brott. En, två, tre. Sen tar jag den i den hastighet som jag tycker att den ska gå. Och då kanske jag gör en liten, istället för att flytta tillbaks, så kanske jag gör en liten sån här. Jag låter stråken ligga på A-strängen och spelar A, B, sis. Istället för att flytta tillbaks så spelar jag tillbaks. Men det är överkurs. Det kan vi ta sen. Nu spelar jag låten två gånger i det tempot, i den hastighet som jag tycker att det ska vara. Och du spelar säkerhetsstämman. Och sen när du har lärt dig första stämman så bra. Okej. Då kan, om du har lärt dig första stämman. Efter att ha tittat många och lyssnat många gånger så kan vi spela tillsammans. Och då räknar jag till tre. En, två, tre. Men då har vi jobbat bra en gång till. Tack
för idag.